mötet. Går det bra? Vi ska ha ett upprop. Ja, då börjar vi med Johan Andersson, Lena Emilsson, Tony Hansson, Janet Andersson, Lars Månsson, Anne Hansson, Khalid Elhaj, Erika Eriksson, Isaksson menar, förlåt. Du var här. David Westlund har anmält förhinder. Gabriel Goldhammer är närvarande. Då kan du inta Davids plats. Rebecca Bar-Josef. Mats Lövström. Mats Lövström. Inte här. Har vi Fredrik Wikberg här. Då kan du inta Mats plats. Cecilia Lind är närvarande. Bernt Nilsson. Istvan Barboy. Christer Göransson. Marianne Svensson. Sen har vi förhinder på Gabriel Bar-Josef. Har vi Selma Pasic här. Sen har vi dessutom en vakant plats då. Och då frågar vi om Simon och Hansson Ahlström är här. Då tjänstgör du jag också. Sen har vi Henrik Völke, Katarina Malmborg, Kristin Melinder, Mikael Wettje, Lena Völke, Peter Melinder, inte närvarande. Har vi Peter Salén här? Nej. Jeanette Petersen, då kan du inta Peter Melinders plats. Nej, du får sitta kvar, han ska sitta här uppe. Det behöver du inte. Bengt Andersson. Och Therese Granlund. Therese, inte närvarande. Då kollar vi om Rickard Malmborg här. Då kan du inta Therese plats. Anette Linander har anmält förhinder. Sofia Hagerin har intagit platsen. Undertecknad närvarande. Jasmina Moric, närvarande. Anders Molin har förhinder. Mikael Sonander, han är lite sen så han är än så länge inte kommen. Håkan Larsson. Farid Al-Bahadli. Therese Andersson. Lennart Nilsen. Daniel Rodin. Ann-Kristin Valdén. Göran Frank har förhinder. Astrid Nilsson förhinder. John Fiddler. Stefan Karlsson. Håkan Svensson Sixbo. Bertil Jönsson, Göran Vindén, Fredrik Ottesen, Johan Sandqvist, Ronny Tall, Marlene Jensen anmält förhinder, har vi Kenneth Pedersen här. Han är sjuk. Christer Högström, då kan du inta Marlens plats. Göran Granberg, Patrik Olsson. Patrik Olsson är inte närvarande. Har vi Mats Nilsson här. Kan du inta Patriks plats? Då kan du inta Jimmys plats. Anders Oddsheden. Anders Oddsheden är inte närvarande. Kerstin Brink. Håkan Espebo. Sen ska vi säga Kerstin Ekoks har anmält förhinder. Jörgen Håkansson. Claudia Nilsson. Jasmin Safic. Anette Palm. Bo-Göran Hansson. Tina Trones. Inte närvarande. Fatim Chark. Inte närvarande. Laila Bedmar. Mauricio Sanchez, Tine Markebo, Gudrun Nilsson, uppropet avslutat. Och så ska vi välja en protokollförsterare, eller två. På tur står Rebecca Bar-Josef och Farid Al-Bahadli med Henrik Völke som ersättare. Och sista justeringsdag är den 9 november. Jag har hört förslaget. Kan vi välja de föreslagna?
Då går vi in på ärendelistan. Ärende 1 är handläggning av medborgarförslag om skatepark i Flyinge. Och finns förslagsställaren Simon Borginger närvarande? Simon är 12 år. Är det någon bakom? Är det du, Ralf? Är det efter helgens härningar som du börjar bli trött? Det stod i tidningen att du skulle vara. Eftersom Simon inte är här så är förslaget att medborgarförslag som skatepark i Flyinge överlevs i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden för beredning och beslut. Jag har hört förslaget. Bifall yrkar att vi kan gå på det. Sen har vi handläggning av medborgarförslag om att bygga en graffiti väg i Eslöv. Och då undrar jag om förslagsställaren Pernilla Örström finns närvarande? Nej. Och då är förslaget att uppförande av en sån här väg överlöts som jag samhällsbyggnadsnämnden för beredning och beslut efter hörande av kultur- och fritidsnämnden. Jag har hört förslaget. Bifall yrkat. Vi kan gå på det. Då går vi över till ärende 3. Delårsrapport 2015 inklusive revisionsrapport och bedömning. Där finns ett förslag att rapporten ska godkännas till från kommunstyrelsen. Och kommunstyrelsens ordförande Johan Andersson har begärt ordet. Varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter, press och åhörare. Eslövs kommuns delårsrapport visar på ett positivt resultat med ett överskott på 27 miljoner kronor. I resultatet ingår återbetalningar av AFA-pengar, alltså försäkringspengar. Och det är pengar som kommunen tidigare har betalt in samt en realisationsvinst som kommunen gjort i samband med att vi har sålt aktier på de placeringarna vi har för pensionsavsättningar för att kapa av de kurvorna som finns i pensionsåtagandet. Kommunens intäkter minskar också i de prognoser, vilket gör det viktigt att nämnderna håller i sin budget. Kommunen ser ut att precis klara en god ekonomisk hushållning, det vill säga att nämnderna inte gör av med mer pengar än vad vi får skatteintäkter. Där finns flera delar som är positiva i den här prognosen också. Nämnas kan att vi har en fortsatt positiv inflyttning till kommunen. Men det innebär också en del saker eller en del uppgifter i nämnderna. Bland annat så ökar trycken på förskola och grundskola. Och det har också blivit fler elever till gymnasieutbildningar. Och redan i våras så aviserade vård- och omsorgsnämnden och barn- och familjenämnden och gymnasienämnden att kostnaderna översteg ramen som kommunfullmäktige fastställt. Majoriteten valde då att gå fram med extra anslag och vi kan fortfarande se att verksamheten ligger över den ramen tilldelas. Därför är det viktigt att nämnderna vidtar åtgärder för att minska underskotten som vi klarar de finansiella målen. Eslövs kommun gör stora investeringar både vad gäller förskola och skola men också inom gator och vägar, vilket tydligt märks när man är ute och rör sig i staden och i byarna. Även de fastighetsägare som är aktiva i Eslöv tror på Eslöv och bygger nytt och det märks också tydligt. Och jag vill därför yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack så mycket. Diskussionen avslutad. Det finns bara ett förslag i att vi godkänner rapporten. Sen har vi nummer punkt eller paragraf 4, utvärdering av medborgarförslag samt inrättande av lokal demokratiberedning. Johan Andersson, varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter. Som man kan läsa i kommunstyrelsens protokoll så var vi inte riktigt överens kring hur den här
demokratiutredningen skulle utses. Och därför tänkte jag lägga ett förslag i direkt här. Och det är istället för de att-satser som kommunstyrelsen har beslutat om, det är att kommunfullmäktige ges i uppdrag att tillsätta en lokal demokratiutredning med syfte att göra en genomlysning av medborgarinflytandet och lämna förslag till kommunfullmäktige om förbättrad medborgardialog senast 2017-06-30. Att demokratiutredningen får i uppdrag att ge förslag till alternativ till medborgarförslag senast den 30 juni 2016. Förslagen bör innehålla riktlinjer för kommunikation med frågeställaren, återkoppling av förslag och öppna upp för bredare utredning av dess förslag som inkommer. Och att representanter i demokratiutredningen utsätts senast på kommunfullmäktiges möte i december 2015. Demokratiutredningen ska utgöras av kommunfullmäktiges presidie samt en representant för varje parti som finns representerat i kommunfullmäktige. Så det är mitt förslag som jag yrkar bifall till idag också. Daniel Rodin, varsågod. Därefter Jasmina Murik och Håkan Larsson. Tack ordförande. Ja, vi hade ju en viss debatt på kommunstyrelsen just om den här demokratiutredningen. Och jag måste säga att jag tycker att det var väldigt bra att Johan kommer med förslaget nu att vi har en bredare insyn i det här och att alla partier är representerade. Så att jag vill yrka bifall till Johan Anderssons förslag. Tack. Smina Murik, därefter Håkan Larsson. Tack ordförande. Det är så att Centerpartiet välkomnar kompromissförslag. Och det är, kompromiss är också ett sätt att öka demokrati. Bifall. Håkan Larsson, därefter Håkan Svensson Sixpo. Kära ordförande, mina vänner. Miljöpartiet yrkar bifall till det förslag som Johan Andersson har lagt fram. Vi deltog också i diskussionen i kommunstyrelsen och tycker att den har drivit över åt rätt håll och att vi har fått gehör för våra synpunkter. Visserligen så har vi fått medborgarförslag genom en motion från Miljöpartiet för några år sedan, men det är ju inget märkligt med det. Det är många kommuner som har det. Det ska bli intressant att se vad den här kommissionen kommer fram till. Tack! Därefter Bertil Jönsson. Ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, Vänsterpartiet så är vi nöjda med det här förslaget, liggande förslaget som Johan presenterar, så att vi yrkar bifall till det. Ja, ordförande, fullmäktige. Det är mycket positivt, Johan, att du har tagit detta till dig och låter alla partier delta i detta. Så att jag kan ett annat än på ett välvilligt sätt yrka bifall till förslaget från dig. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Sverigedemokraterna sa också på glädje med att samtliga får med, så att vi yrkar bifall. Tack. Då finner jag att det finns bara ett förslag till beslut och det är bifall till det ändringsförslag som kommunstyrelsens ordförande la här på bordet. Vi verkar vara rörande överens. Är vi redo att gå till beslut? Vi bortser från dem här. Fullmäktige beslutar enligt förslaget.
Då går vi till punkten 5 som heter revidering av program för socialt hållbar utveckling. Johan Andersson. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter. Jag tycker detta är en viktig fråga och jag tycker det är viktigt att vi tar upp frågan här i fullmäktige också. Eslöv har fått mycket beröm för sitt folkhälsoarbete och en del av det är programmet för social hållbar utveckling. Och nu är det tid att vidareutveckla programmet som också ligger till grund för de sociala investeringar och en hjälp till förvaltningen att utifrån fakta arbeta med de frågor som står framför oss. I programmet översätts de nationella folkhälsomålen till de lokala perspektiven. Vi har gjort kartläggning i kommunen också och det är de vi tar fasta på här för att arbeta ännu mer effektivt. De prioriterade områdena den kommande åren kommer att som Eslövs kommun kommer till att fokusera på är sysselsättning, offentliga miljöer och psykisk hälsa. Det handlar om skolan. Det handlar om etablering på arbetsmarknad, om utformning av offentliga miljöer som stimulerar till möten och sociala sammanhang och trygghet. Och det handlar om psykisk ohälsa, både bland flickor och pojkar som man arbetar med, ibland på lite olika sätt men också ibland på gemensamma sätt. Och därför vill jag yrka bifall till ett bra förslag. Jag har hört förslaget. Förslaget är att det ska antas gälla från och med den 1 december 2015. Kan vi följa förslaget? Då har vi punkten 6, uppföljning av Eslövs miljömål 2014. Bengt Andersson, varsågod. Ordförande, fullmäktige, åhörare, press. Jag yrkar bifall till förslaget. Jag gick upp här egentligen för att visa upp den här tidskriften. Det är ett nytt sätt att presentera miljömålen med en hel del intressanta skrivningar och i slutet så har vi då själva uppföljningen hur vi ligger till. Och detta miljöarbete som vi jobbar i kommunen än så länge ger det utslag. Under den sista, fram till 2014, klättrar vi 36 placeringar till 82 plats i den ranking vi har. Och 2015 klättrade vi ytterligare 12 platser till 70 plats, 70 kommun. Så jag ökar bifall till förslaget. Jag får fråga den tidskriften du håller upp. Vem får den? Går den ut till hushållen eller? Den ligger på nätet. Vi har delat ut den. Den skickas, vad jag vet, inte ut generellt till hushållen. För det är ju bra om ni tar fram en bra produkt så är det ju bra om den sprids. Ja. Det var bara en fråga. Jag ska ta med mig frågan. Det är bra. Tack. Och hur vet allmänheten om detta? Det ska de kolla på nätet. Yes. Jag ställde en följdfråga. Kommunstyrelsens förslag till fullmäktige är att uppföljningen av SS miljömål godkänns. Jag har inte hört något annat förslag. Kan vi följa det? Ja. Vill det Håkan Larsson säga? Förlåt, jag tar tillbaka. Han är så diskret. Knäppar med fingrarna. Ja, kära ordförande. Mina vänner, en oförberedd fråga kanske främst till Bengt. Vilken kommun är bäst i den här sammanställningen? Vilken ligger på första plats? Vem kan vi alltså lära oss mest av? Vet du det på rak arm? Örebro. Ja, vi kan kolla. Tack ska du ha. Då går
går vi till paragraf 7, revidering av reglement för miljö- och samhällsbyggnadsnämnden. Och förslaget har jag inte sett än. Ett långt förslag. Läser ni själv? Bifall yrket, att jag bara vill att folk ska förstå vad de bifaller. Vill du säga något? Johan Andersson har ordet. Ibland får man väldigt god hjälp och nu håller jag på att sitta och sova här lite när det gällde den här punkten. Men det är så att i förslaget till beslut så står det att det ska gälla från 1 november 2015. Och där vill jag föreslå att det gäller från den 1 december 2015. Och det handlar om justeringen, annars behöver vi lägga en omedelbar justering på det. Så förslaget är att det ska gälla från 1 december. Ni har hört förslaget, kan vi följa det? Då går vi till taxa enligt lagen om sprängämnesprekursorer. Alla vet vad det är? Ingen vågar erkänna något. Ja, det är om man blandar två ofarliga ämnen så kan det bli farligt. Ja. Och det är de ofarliga ämnena som är de med prekursorerna. Förslaget är att från kommunstyrelsen att taxa för tillsynen till lagen om sprängämnesprekursorer fastställs att gälla från med den 1 januari 2016. Bifall yrkat. Kan gå på det. Då går vi till justering av taxa gällande planbesked. Och förslaget är att den här justeringen ska gälla från och med den 1 januari 2015. Daniel Rodin har begärt ordet. Förlåt, 1 december. Vad tyckte jag var still? Ordförande. Ja, det är kanske inte en jättestor fråga, men det är ju så att när vi hade en diskussion här i fullmäktige om de nya taxorna som skulle gälla för plan- och bygglagen, så pratade vi ganska mycket om de ganska stora taxehöjningar som det skulle innebära för privatpersoner när det gäller just bygglovsansökningar och ansökningar enligt plan- och bygglagen. Och då hade vi en diskussion, det minns jag, att jag och Cecilia, som då var kommunstyrelsens ordförande, hade en diskussion då att ska det verkligen vara så att skattebetalarna ska betala det här? Är det inte bättre att de som söker, ska skattebetalarna betala ditt bygglov, vill jag minnas att hon sa. Och det kan man ju alltid diskutera förstås. Hur mycket ska vara skattefinansierat och hur mycket ska vara avgiftsfinansierat? Men i det här fallet så är det ju så att de som ansöker om en detaljplanändring är ju i huvudsak företag. Det är ju mycket, mycket få privatpersoner kan jag tänka mig som ansöker om en detaljplanändring. Och då är ju frågan egentligen som vi nu har framför oss, det är ju: ska vi avgiftsbefria företag när de ansöker om att ändra eller ett besked för att ändra en detaljplan eller inte? Är det den mest relevanta taxan att sänka eller slopa? Och då var resonemanget som Folkpartiet och ett antal andra partier stod bakom på kommunstyrelsen var att det är inte den mest relevanta taxesänkning som man kan tänka sig här, utan då finns det andra taxor i så fall som handlar om privatpersoners kostnader som i så fall borde sänkas först. Så jag vidhåller det jag yrkade i kommunstyrelsen, det vill säga att det här förslaget ska avslås. Tack. Tack, Johan Andersson. Därefter Jasmina. Ordförande, fullmäktigeledamöter.
åhörare. När vi diskuterade den här taxan så var det precis som Daniel sa att vi hade olika åsikter om taxan. Den här taxan den är för att förenkla både för företag och privata. Det är ganska få som har sökt om att få planbesked tidigare. Och det är frivilligt att söka planbeskeden. Det här underlättar då för mer likabehandling i kommunen och att man kommer snabbare igång. Och det är avsikten med detta, för vi vill ha en mer aktiv del kring planarbetet i kommunen. Och det kan stimulera till att fastighetsägare blir mer proaktiva och ser möjligheter till den stadsutveckling som vi gärna ser här. Och vi vill gärna uppmuntra och göra en trasselfri kommun. Och därför yrkar vi bifall till kommunstyrelsens förslag. Jasmina Morik, därefter Håkan Larsson. Tack ordförande. Kortfattat, Centerpartiet instämmer med Tanja Rundins förslag. Tack för det. Håkan Larsson, därefter Daniel Rundin. Ja, liksom i kommunstyrelsen instämmer också Miljöpartiet i Daniel Rodins förslag, som vill jag göra presidiet uppmärksamma på att Fatima Shark har infunnit sig och hoppar in i nästa ärende. Tack. Daniel Rodin. Ja, ordförande. Du sa en sak här, Johan, att det handlar om en lika behandling. Och jag förstår att du avser då att de gånger som de få gånger som det här har utgått, eller rättare sagt att som de har ansökt om planbesked, så finns det företag som har sluppit att betala avgiften. Och en likabehandling skulle kunna vara att alla företag faktiskt betalar avgiften. Men jag blev förvånad över en sak som du sa, och det var att skulle verkligen en avgift på den här, på den verkliga kostnaden avskräcka företag från att ansöka om planbesked. Det tycker jag låter väldigt förvånande faktiskt. Diskussionen avslutar. Det föreligger två förslag. Ett bifall till kommunstyrelsens förslag från Johan Andersson och avslag på detsamma från Folkpartiet, Centerpartiet och Miljöpartiet. Är det rätt uppfattat? Då ställer jag de här två förslagen mot varandra. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige har beslutat att bifalla kommunstyrelsens förslag. De tre partierna som var uppe i talarstolen. Då går vi till ärende 10 som är anmälan av interpellation till kommunstyrelsens ordförande om erbjudande av lån för anslutningskostnader till VA-nätet. Och det är Håkan Larsson som är interpellanten och Johan Andersson som är svarande, heter det kanske. Det är ju en rättegång, men det kan bli. Vem vill börja? Är det du, Johan? Nej, ja, det är väl det. Johan börjar. Är det inte intro? Ja. Är det Johan som börjar? Okej. Okay. Vill du ha mig först? Ja. Varsågod, Johan. Ja. Håkan Larsson har ställt en interpellation angående upprättande av ett lånesystem. Och det gäller då de som ska ansluta nya VA-delar. Bland annat hänvisar han till Svalövs kommun och där de då försöker lösa problemet med behov av långfristiga lån med berörda. Den här frågan så har även vår riksdag, alltså den lagstiftande makten, tänkt på de här delarna när de har tittat på
lag 2006:412 om allmänna vattentjänster, 36 paragrafen. För de har också sett att det här kan bli en kostnad som blir påverkbar för de som ska ansluta sig till VA-nätet. Och där har de gett dem en möjlighet att man ska kunna ha en 10-årig avbetalningsplan. Och då gäller det också ett antal kriterier. Att den ska vara en, avgiften är betungande med hänsyn till fastighetens ekonomiska bärkraft och andra omständigheter. Fastighetsägaren begär att avgiften ska fördelas och att fastighetsägaren ställer godtagbara säkerhet. Här är det ju så att i Eslövs kommun så är det VA Syd som är huvudman för VA-frågorna. Och detta är en fråga som VA Syd som hanterar den och de har skyldighet enligt lag att titta på den. Så svaret på frågan är att VA Syd som huvudman som i förekommande fall ska tillämpa den lagstiftningen om avbetalningsplan och därmed ligger ansvaret på finansiering av de här delar på VA Syd. Det är det jag har svarat. Jaha, då kan jag inte annat än tacka Johan för svaret plus att han har svarat på ett par följdfrågor som jag hade laddat upp med som jag inte behöver dra ut på församlingens tålamod med. Tack ska du ha Johan. Diskussionen avslutad. Tack så mycket. Förlåt, Fredrik Godsen. Tack, ordförande. När jag tittar på ditt svar, Johan, när jag tittar på hur det är löst i Svalöv så är det ju som så att Svalöv var i samma situation som Eslöv, där de är med i NSVA och där de också är huvudmän i NSVA. Och vi varnade för när vi valde att lägga ut det här till VA Syd som vi har väldigt lite makt i. Eslövs kommun kan definitivt inte bestämma av vad det företaget sysslar med. Och med tanke på att Svalöv har sett möjligheterna att kunna genomföra det här så ska det bli intressant att följa upp vad som händer om man inte får möjligheten genom företaget. För då tycker jag definitivt att Håkan Larsson eller någon annan ska återkomma i saken. För onekligen är det ju fullt möjligt för kommunen att lösa det här själva. Tack. Johan, varsågod. Ja, tack så mycket Fredrik. Du har rätt i en del av dina påståenden, men inte alla. Den organisation som Svalöv är med i, det är ett bolag och där är kommunen kvar som huvudman. Den organisationen som Eslövs kommun är med i, med VA Syd, så är vi, det är ett kommunalförbund där Eslövs kommun är en av de som bildar det här kommunalförbundet, vilket också ger oss insyn i den verksamhet. Vi har personer som är utsedda som sitter i styrelsen. Vi har en ägarnämnd och vi har ett fullmäktige där Eslövs kommun är, precis som de andra kommunerna, har sina representanter utsedda härifrån fullmäktige. Tackar. Diskussionen avslutad. Jag till paragraf 11. Beslut i motion från Bertil Jönsson och Göran Vindén, Nya kommunparti, angående förbättrad trafiksäkerhet i Hunneberga. Och där är förslaget till fullmäktige från kommunstyrelsen att motionens förslag om cykelvägars prioritering anses besvarad och motionens förslag om att miljö- och samhällsbyggnadsnämnden kontaktar Trafikverket för att få till stånd en säkrare trafiksituation i Hunneberga bifalls. Bertil Jönsson, varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige. Jag sa i kommunstyrelsen nästan på skämt då, men jag menade också att jag var nästan nöjd med svaret. Men jag tänkte ändå ta upp lite kring den här motionen på det sättet att anledningen till den här motionen, det är föräldrar
som bor ut med den här vägen och speciellt då i området nere vid Hunneberga. Hunneberga är ju ingen stor by, den är en, ja, nästan i paritet med Holmby som för närvarande har en hastighet på 40 km. Det var kanske inte det exakt jag var ute efter, att man skulle sänka det så långt ner. Men jag tycker att den trafiksituation som är just i det området är besvärlig. Alla som har tagit sig fram på 104 för tillfället. Många känner väl till mitt stora intresse att cykla också, så att det är kanske inte förvånande att jag känner speciellt för det här. Men om man kommer cyklande idag på väg 104, jag tänker på de barn som ska ge sig iväg till skola eller var de nu ska ta vägen ner i detta område, eller överhuvudtaget på 104. Det är inget nöje att känna vinddraget av en bil, som en lastbil som kommer med betor som sammanlagt kan väga upp mot 50 ton. Och det vinddraget känns inte alls bra. Vi har en annan väg som jag också egentligen, som inte har riktat med detta ärende att göra, men det gäller vägen faktiskt ute till Trollenäs. Jag är förvånad att inte den är hårdare prioriterad. Ett sånt fantastiskt fint område som Trollenäs. Men cykla ut till väg 17 idag och cykla sen till Trollenäs och känn efter hur det känns när de här bilarna får fram där. Jag tycker att vi borde göra större satsningar på cykelvägar, och jag har diskuterat det med Johan vid några tillfällen och han säger att det är på gång. Jag hoppas detta. Jag kommer återkomma i budgeten kring denna fråga. Men när det gäller själva motionen här så tycker jag det är bra att man nu tar kontakt med Trafikverket för att få till en bättre trafiksituation i det området. Och jag tänker då närmast på Hunneberga. Och det är rätt så smalt genom och det är många utfarter i Hunneberga. Det har funnits flera situationer som har varit farliga också. När det gäller det andra här om prioriteringen av vägar så är jag lite förvånande att man skriver att nästa gång man ska göra en prioritering ända fram till 2024. Det känns oerhört avlägset. Jag trodde att man i varje fall en gång vart fjärde år gjorde en upprioritering. Jag vet mycket väl att det är Trafikverket inblandade i de här frågorna om man ska komma till någon slutsats även där. Och annars får man själv betala hela kostnaden. Men jag är förvånad att det ska behöva vara så långt mellan gångerna. Och då kan det ju dröja länge innan de här vägsträckorna jag talar om kan bli prioriterade. Men trots detta så är jag faktiskt beredd att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. För att man har i alla fall gett ett svar på den delen. Och jag känner det inte särskilt meningsfullt att bifalla den. Men den andra delen tycker jag det är positivt att man bifaller och går vidare till Trafikverket. Tack för ordet. Tack. Uppfattar jag att du yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag? Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, det är bra. Då finns det Henrik. Varsågod. Henrik Völke, varsågod. Ordförande och ledamöter, det finns ju, som ordföranden höll på att säga, bara ett förslag och jag vill också yrka bifall till det. Jag tror vi är överens om det här och det är väl bra att andra punkten bifalles. Miljö- och samhällsbyggnadsnämnden håller kontakten med Trafikverket. I detta, det är ju Trafikverkets väg. Nu handlar det ju detta om Harlösa, Hunneberga och inte om Trollnäs. Vi har ju många ställen. Det är Trafikverket som sköter de vägarna. När det gäller cykelvägars prioritering så är det väl så att det går ju att prioritera varje gång. Du kan ju prioritera i ditt budgetförslag om en månad om du vill, så får vi se. Men det är också så att Trafikverket brukar vilja projektera de här cykelvägarna som ligger ut med deras väg. Så man kan inte bara bygga det själv utan det måste ske i takt med Trafikverket. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Diskussionen avslutar. Då finns det bara ett förslag och det är bifall till motionen. Är det kommunfullmäktiges mening? Då går vi till paragraf 12. Remittering av motion från Fredrik Godsen och Marlene Jensen i Sverigedemokraterna om ursprungsmärkning av matsedlar inom skolan. Och förslaget är att remittera motionen till
till barn- och familjenämnden, gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden och servicenämnden med begäran om yttrande den 19 maj 2016 samt till kommunstyrelsen med begäran om yttrande den 25 maj. Jag har hört förslaget. Bifall yrkat, hänger på det. Paragraf 13, redovisning av ej slutbehandlade motioner oktober 2015. De har varit utsända. Kan vi anse att de är föredragna, Bertil? Ja, ordförande fullmäktige, jag har egentligen ingenting emot den listan som ligger. Jag saknar bara ett ärende. Vi la en motion, tror jag, i april-maj om projektbidrag till föreningar. Det finns inte angivet i listan. Det är väl det enda jag har ingenting emot. Det kanske inte behövs, men den borde vara med, tycker jag. Är det inte så? Vi säger som andra politiker, vi tar med oss frågan. Ja, det är bra. Vill du säga något? Bertil, du behöver inte vara orolig. Den ligger på den dagordning som ska fram till kommunstyrelsen nästa gång. Så det, jag tror det är därför den inte är med där. Jag tackar Johan för svaret. Alla nöjda. Kan vi lägga redovisningen till handlingarna? Sen har vi redovisning av medborgarförslag oktober 2015. De har också varit utsända. Förslaget är att de läggs till handlingarna. Bifall yrket, kan vi gå på det? Då har vi punkten 15. Val av nämndemän i Lunds tingsrätt för perioden 16 till och med 2019. Ni kommer ihåg att vi i fjol valde bara på ett år. Valberedningen har haft sammanträde. Och vi har ett förslag till beslut i fullmäktige. Det är 14 personer som ska väljas. Och då är förslaget följande. Gunilla Emilsen, Socialdemokraterna. Lena Wölicke, Moderaterna. Fredrik Wikberg, Socialdemokraterna. Marie Göransson, Socialdemokraterna. Ola Jönsson, Moderaterna. Gabriel Josef, Socialdemokraterna. Och Therese Granlund, Moderaterna. Det är omval på samtliga. Och sen är det från oppositionen. Stella Nilsson, Folkpartiet. Lars-Erik Björklund, Vänsterpartiet. Farid Al-Bahadli, Miljöpartiet. Göran Lindvall, Nya kommunpartiet. Marlene Jensen, Sverigedemokraterna. Christian Sadenius, Sverigedemokraterna. Och Johnny Nilsson, Sverigedemokraterna. Och det är alltså Christian Sadenius som är nyval. Alla andra är omval. Jag har hört förslaget. Bifall yrket. Vi kan välja de förslagna. Då ska vi välja ersättare i barn- och familjenämnden efter Anna Alsén Wikberg, Socialdemokraterna. Och förslaget från Socialdemokraterna är Amelia Persik. Jag har hört förslaget. Bifall yrket. Vi kan gå på det. Och sen är det paragraf 17, val av ledamöter i stiftelsen Gamlegård i Billinge efter framlidne Sven Enberg, Socialdemokraterna. Och det har inte kommit in något förslag. Det kvarstår till nästa gång. Och sen har vi avsägelse från Peter Melinder, Moderaterna, från uppdrag som fullmäktiges första vice ordförande samt val därav. Och det har inte kommit något förslag. Det kvarstår till nästa gång. Vi ska bevilja det, men det står inte här på min lista, men det kan vi väl göra. Kan vi bevilja Peter Melinder att bli befriad från uppdraget som fullmäktiges första vice ordförande? Och så kvarstår valet till nästa sammanträde. Och då är nästa punkt anmälningar. Länsstyrelsen har skickat över ett meddelande angående begravningsombudens årsberättelser för verksamhetsåret 2014. Räddningstjänsten har skickat delårsrapport 2 2015 tillsammans med ett direktionsprotokoll från den 14 oktober. Och Finsam har skickat över ett sammanträdesprotokoll från den 24 september. Och sen vill jag passa på också att tala om att
ni som inte har något uppdrag i en nämnd och har en iPad av den första modellen som kommunen köpt in, ni har fått en fråga utlagd på bordet idag. Och jag är tacksam om ni svarar på den frågan och låter blanketterna ligga kvar på bordet, så samlar vi in dem efter sammanträdet. Och sen vill jag också påminna om att nästa sammanträde den 30 november börjar klockan 16, för då är det budgeten som ska avhållas. Och då kommer vi, ska jag säga det? Bara fråga om det. Mm. Som vanligt. Som vanligt blir det ett måltidsuppehåll vid 17:30. Då är dagordningen avbetad. Tack för idag. Slut för idag. Nej, det är inte så. Det är en sittare kvällfråga. Men bara för att det här skulle säga något. Vad heter det? Det var en fransk som skrev, men det var en fransk som skrev. Det är en fransk som skrev.